Det finns inga kastanjer i Vasastan. Men det finns trapphusornament. Små slingrande stänglar av marmor. Bland gatsten och cement. Det finns upptrampade gräsmattor och höstlövsalléer, spårvagnsspår, skolkorridorer och tonårskaféer. Det finns parkbänkar med inristade namn. Där står nog både ditt och mitt. När månen och stjärnorna i vitaste vitt lyser över gruskorn och fimpar och alkohol. För där finns högre höjder som gör högre mål, som gör högre nätter. Och där finns rakblad och knivar och filterfria cigaretter. Där är högt i tak. När kopparfärgad sprit blandas med sömntabletter. Och det är där som våra drömmar kommer och våra drömmar går. Vi siktar mot New York, Paris och Singapore. Det finns en korsning som pekar mot autobahn. Men det finns inga kastanjer i Vasastan. Och nu för tiden så ler du så vuxet och frågar: vem stal mitt februari? Vem tog ifrån mig mitt mars? Jag raglade runt i en hånflinande fars av allting jag kunde vara. Och hur ska jag kunna svara på något sånt? Säg att jag minns när ditt hår var blont, utan blekmedel, och en enda skrynklig 20-kronors sedel räckte till två påsar godis om lördagen. Och säga vad man vill, men kola är bra för magen. Nu blandas kolan bäst med rom. Och om vi dricker snabbt och blundar, känns det nästan som om du fortfarande inte är högre än en meter. Och jag kan bära dig på ryggen och du frågar mig vad träden heter. Kastanjer. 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 Men jag sprang naken ut från Vasaparken, så som Eva sprang ur Eden. Och jag lämnade min barndom i en diskohall på Heden. Och min ungdom ligger väl kvar på någon madrass i ett kök, där bland tomburkar och flaskor och en svävande rök, när du bytte dina hästplanscher mot Munk och Dalí. Och sen sög vi av små rockstjärnor, men lät tanken vara fri. Vi som smordes mjuka av mor med hellosan. Vi hårdnade på varsitt sätt och möttes så i Vasastan. Där skrattar vi och skålar och du faller i min famn. På en parkbänk i allén har du ristat in ett namn för ett år som går. Så där som åren brukar gå, för att det inte finns något hjärta som slår. Som det som slutat slå, det dunkar hårt i varje bröstkorg. Det slår på insidan av din, det är det vackraste som finns. Att ett hjärta hittar in i någon annan. Det är det vackraste och fruktansvärt. Att du alltid tvingas kvar i ett mars, ett februari. Då när döden kommer, livet, det som är taget, tas för givet. När en barndom läggs i graven på Vasagatan 25. Det växer inga kastanjer där, men de blommar fortfarande hela vägen hem.